Hej, jag heter Johan. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna och här kommer ett tips om hur du på ett enkelt sätt kan dela dokument med många personer på en gång på Google Drive. Jag har rätt många dokument som jag delar med många personer och fram tills idag så har jag delat de dokumenten en och en, vilket är lite jobbigt om man ska dela med en hel klass eller sådär, eller med ett antal kollegor som man samarbetar med rätt ofta. Istället tänker jag göra så här, att inne i min Google så, här, så går jag till kontakter. Och sen så tar jag och hittar alla de kontakter som jag är intresserad av. Säg Lars Glimbert kanske. Och vi kanske har Tony Holm, säger vi. Här är vi Tony Holm. Och sen gör jag så här att jag tar grupper. Och sen så skapar jag en ny grupp. Som får heta testgruppen. Just nu, för det här är inte så seriöst. Nu är Tony med i testgruppen. Och så tar jag och hittar någon annan. Vi tar Torbjörn. Torbjörn Jonsson, det är säkert rätt Torbjörn. Ja, det är Torbjörn. Han får med i testgruppen och sen så har vi en till. Vi säger Ted Weisberg får med i testgruppen. Sådär. Nu ser jag här, bland mina kontakter så har det dykt upp testgruppen här. Jag kan gå dit och kolla här i testgruppen. Jag kan redigera vilka som är med i testgruppen och ja. Sen, när jag jobbar i Google och har skapat ett dokument. Dokument där jag skriver lalala, får se. Lalala. Så kan jag dela. Nu kommer jag få ange ett namn. Det här dokumentet jag ska dela. Delita så. Här. När jag ska dela dokumentet så kan jag skriva testgruppen här. Kom igen. Här är testgruppen. Så dyker alla dem upp på en gång. Är inte det skönt så säg. Fantastiskt bra ju. Nu ska jag inte dela det här för det här var bara en demo. Så kan man göra. Så. Kontakter. Leta upp dina kontakter. Lägg till i en grupp. Jaha, här kan vi snabbt lägga till. Får se. Om vi tar Mårten Bergström. Kolla, vad smidigt. Lägg till. Sjukt smidigt. Och sen så kan du då skriva in namnet på den här gruppen du har när du delar i Google Drive. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!